Kära vänner, har ni liksom jag fått erfara hur människor avfaller från tron? Hur de som en gång var så entusiastiska och verkade så hängivna och överlåtna helt plötsligt vänder Gud ryggen till när de får gå igenom svårigheter? Har ni varit med om hur människor som ni trodde var genuint kristna helt oväntat blir uppslukade av denna världs bekymmer, rikedomar och begär? Själv så har jag många kompisar och vänner från barndomen som har gjort denna resa. Från den ungdomsgrupp som jag en gång gick till så är det många och kanske till och med majoriteten av de som brukade komma som inte längre bekänner sig som kristna. Hur ska vi förstå detta? Varför sker sånt här? Vad ska vi då säga om oss som sitter här idag? Vad kan vi göra för att inte gå samma väg som dem? Texten vi ska se på idag i Lukas 8, det är en mycket allvarlig text som varnar oss för hur vi hör Guds ord. Här så befaller Jesus oss: hör du som har öron att höra med, och ge akt på hur ni hör. Det är just detta vi ska tala om idag, att vi måste ge akt på vad vi hör. Vänligen gå med mig till Lukas kapitel 8 och vers 1-21. Till liknelsen om såningsmannen eller de fyra jordmånerna, som jag själv skulle föredra att kalla den. Vi läser i Lukas 8 och vers 1-21. Därefter vandrade Jesus från stad till stad och från by till by och predikade evangeliet om Guds rike. De 12 var med honom och även några kvinnor som hade blivit befriade från onda andar och botade från sjukdomar. Maria som kallades Magdalena, från henne hade 7 onda andar farit ut. Vidare Johanna som var hustru till Herodes, förvaltare Kusas. Och Susanna och många andra som tjänade dem med vad de ägde. Då mycket folk samlades och man begav sig ut till honom från den ena staden efter den andra, talade han till dem i en liknelse. En såningsman gick ut för att så sitt utsäde. Och när han sådde föll en del vid vägen och trampades ner. Och himlens fåglar åt upp det. En del föll på stenig mark. Och när det hade kommit upp torkade det bort, eftersom det inte hade någon fuktighet. En del föll bland tistlar och tistlarna växte upp samtidigt och kvävde det. Men en del föll i god jord och växte upp och gav 100-faldig skörd. När han hade sagt detta ropade han: hör du som har öron att höra med. Hans lärjungar frågade honom sedan vad denna liknelse betydde. Han svarade: ni har fått nåden att förstå Guds rikes hemligheter. Men det andra får det med liknelser, för att de ska se och ändå inte se, och höra och ändå inte förstå. Detta är liknelsens mening. Säden är Guds ord. Det vid vägen är det som har hört ordet, men sedan kommer djävulen och tar bort ur deras hjärtan så att de inte kan tro och bli frälsta. Det är på stenig mark är det som tar emot ordet med glädje när de har hört det. Men det har ingen rot, det tror bara till en tid, och i frestelsens stund kommer det på fall. Det som föll bland tistlar är det som har hört ordet, men som mer och mer kvävs av bekymmer, rikedom och njutningslystnad och aldrig bär mogen frukt. Men det som föll i god jord är det som hör ordet och behåller det i ett uppriktigt och gott hjärta och bär frukt och är uthålliga. Ingen tänder ett ljus och gömmer det under ett kärl eller ställer det under en bänk, utan man ställer det på en ljushållare så att det som kommer in i ser ljuset. Så inget är dolt som inte ska bli uppenbarat, och inget är gömt som inte ska bli känt och komma i dagen. Ge därför akt på vad ni hör. Till den som har ska få, men den som inte har, från honom ska också tas det han tror sig ha. Jesu mor och bröder kom till honom, men de kunde inte ta sig fram för folkmassans skull. Man sade då till honom:
din mor och dina bröder står här utanför och vill träffa dig. Han svarade dem, min mor och mina bröder är de som hör Guds ord och handlar efter det. Låt oss be tillsammans. Himmelske Fader, vi tackar dig för den skatt som vi har i ditt ord. Vi tackar dig för alla fantastiska sanningar som du uppenbarat där för oss. Jag ber för detta möte. Jag ber att vi verkligen skulle kunna höra vad ditt ord har att säga. Jag ber att inte jag skulle stå i vägen för detta här, utan att du skulle göra ditt ord levande i vars och ens hjärta. Ta bort allt som står i vägen för oss att höra det ditt ord vill säga. Och tala till oss. Verka mäktiga ting ibland oss. Överbevisa om synd och rättfärdighet och dom genom din heliga ande. Vi ber, Fader. Vi ber att Kristus skulle få vara i centrum. Att evangeliet skulle få vara i centrum. Och att du skulle bli upphöjd och ärad, Fader. Vi ber i din son Jesu Kristi namn. Amen. I kapitlet innan, i kapitel 7, vers 31-35, så tillrättavisade Jesus människorna i detta släkte för att de inte tagit emot hans och Johannes döparens undervisning. Men det fanns de som verkligen tog emot vad Jesus och Johannes hade att säga, som synderskan som vi fick se i förra predikan, som tvättade Jesu fötter med sitt hår. Men vi fick också möta farisén Simon som inte såg sin egen synd och inte förstod sitt behov av att få förlåtelse från Jesus. Vad är det då som gör att vissa förkastar och andra tar till sig Jesu undervisning? Vad är det som gör att vissa gladligen tar emot budskapet men sedan avfaller, som vi ser här? Svaret får vi i denna liknelse. Men innan vi tittar på vad denna liknelse betyder och hur den ska tillämpas, så låt oss först se på varför Jesus överhuvudtaget undervisar i liknelser. I vårt studie av Lukas evangeliet så har vi tidigare gått igenom några korta liknelser. Men i denna lite längre liknelse så berättar Jesus varför han talade i liknelser. Detta sker när lärjungarna kommer fram till honom och ber honom att förklara liknelsen. Till detta så svarar Jesus i vers 10. Ni har fått nåden att förstå Guds rikes hemligheter. Men de andra får det med liknelser. För att de ska se, men ändå inte se. Och höra, och ändå inte förstå. Här så citerar Jesus Jesaja 6, vers 9. Vi fick hela kontexten innan när Alex läste. Detta berömda kapitel där Jesaja fick möta Guds helighet, då han fick se Herren som satt på hans tron. Här så blir Jesaja medveten om sin synd, frälst, kallad och utsänd att predika för folket som befann sig i avgudadyrkan. Men det var inte vilket budskap som helst han skulle predika, utan gå och säg till detta folk, ni ska höra och höra men inte förstå. Och ni ska se och se men inte begripa. Förhärda detta folks hjärta. Gör deras öron döva. Och gör deras ögon blinda. Så att de inte ser med sina ögon. Hör med sina öron. Eller förstår med sitt hjärta. Och vänder om och blir helade. Jesaja, han blev sänd till ett folk som redan hade hårdnackade hjärtan. För att än mer förhärda dem. Jesus, han tar denna text och använder den för att förklara varför han just talar i liknelser. Och denna liknelse verkligen personifierar vad han just säger. För de vars hjärtan redan var förhärdade, så skulle de höra men ändå inte höra. Och se men ändå inte förstå när liknelsen berättades. När folket hörde den här liknelsen om såningsmannen och jordmånerna, så hörde de och såg den bara utifrån ett jordiskt perspektiv. De förstod inte vad Jesus andligen hade att säga genom den här liknelsen. De förblev andligt döva och blinda när Jesus berättade den. Åt lärjungarna däremot
så hade det blivit givet att veta Guds rikes hemligheter. I vers 1 så kan vi läsa om hur Jesus vandrar inom städer och byar för att predika evangeliet om Guds rike. Och lärjungarna, de hade blivit givna att förstå Guds hemligheter. Jesus, han använde liknelserna för att förklara för dem vem han var och hans verkliga efterföljare om Guds rikes hemligheter. En viktig sak jag vill att ni ska lägga märke till i denna text från citatet från Jesaja som Jesus kommer tillbaka till genom denna liknelse och den efterföljande texten är vikten av att höra och att se Guds ord. Så att höra och se Guds ord. Efter att ha berättat liknelsen så säger Jesus: hör du som har öron att höra med. Vad betyder då denna liknelse och hur ska den tillämpas? Låt oss en efter en gå igenom de fyra jordmånerna. Vi har en såningsman som går ut och sår säd på en åker. Jesus förklarar att säden är Guds ord. Och i den första jordmånen är det som sås vid vägen. Israel på den här tiden så var det vanligt att man hade vägar och stigar genom åkrarna. Och när man sådde så hamnade en del av det som såningsmannen sådde på vägen så att fåglar åt det och människorna trampade ner det. Jesus, han förklarar att de som är vid vägen, det är de som hör ordet. Men sedan så kommer djävulen och tar bort det ur deras hjärtan så att de inte kan tro och bli frälsta. Det finns många judiska skrifter där just fåglar symboliserar det demoniska. Så det verkar lite som Jesus knyter an till detta. När vi går ut och evangeliserar så är det här det allra vanligaste gensvaret som vi får möta. Hur djävulen tar bort ordet ur människornas hjärtan så att de inte kan tro. I andra Korintherbrevet 4, vers 4 så beskriver Paulus Satan som denna tidsålders gud som har förblindat de otroende sinnen så att inte se ljuset som strålar ut från evangeliet om Kristi härlighet. När det gäller denna jordmån så skulle jag vilja säga att bara för att en människa har stått emot evangeliets förkunnelse vid ett tillfälle så betyder det inte att de för alltid kommer att stå emot. Det finns många underbara exempel om hur Gud i sin suveränitet frälser de mest hårdnackade syndare. Till och med de som tidigare hånat och förbannat Gud. Men när det gäller förhärdande så kan det gå till den graden som Hebreerbrevet talar om, att det blir slutgiltigt förhärdande, den människa inte längre kan komma till omvändelse. När det gäller denna jordmån så får vi en viktig princip över hur djävulen är ute efter att ta bort ordet ur människors hjärtan. Och han är speciellt aktiv att försöka göra detta i sammanhang där man verkligen predikar evangeliet och Guds ord. Låt oss därför ta Jesu varning. Hör du som har öron att höra med. Det gäller inte bara för icke-kristna utan även för oss som kristna. Vi måste förstå vem vår fiende är och vad han har för någon plan. Aposteln Petrus säger i 1 Petrus 5, vers 8-9. Var nyktra och vaksamma. I motståndare djävulen går omkring som ett rytande lejon och söker efter vem han ska sluka. Gör motstånd mot honom, orubbliga i tron. Och tänk på att era bröder här i världen utstår samma lidande. Vi har nu sett på den första jordmånen där djävulen tar bort ordet ur människors hjärtan så att de inte kan tro och bli frälsta. Låt oss nu se på den andra jordmånen. Här så föll säden på stenig mark. Ordagrant så står det på grekiskan att andra föll på klippan. Vad då tänker vi, vem är så osmart att man sår säd på en kal klippa? Det är inte detta Jesus menar, utan att en del säd hamnar i tunn jord, i vilket det finns en klippa under. På den här tiden så har vi en del historiska källor som vittnar om
hur man sådde innan man plöjde. Idag så plöjer vi först och harvar och sen sover, men att man sådde och sen plöjde man. Och då kunde man inte se om det var en klippa under jorden. Vad som här hände var att när säden hade kommit upp, att den torkade bort eftersom den inte hade någon fuktighet. Precis detta har jag själv fått erfara hemma i vår egen trädgård. På ett ställe så växte gräset upp väldigt snabbt, men torkade snart bort. Och vi upptäckte det var på detta ställe att det var bara ett tunt lager med jord och sen så var det en klippa. Så när, på våren när det regnat, det växte fort, men sen bara torkade bort. Så vad som hände här i detta fallet, i denna andra jordmån, så var det precis på samma sätt. Jesus han säger i vers 13, det är på klippan, det är på sten i mark, så det väl folkbilden, det är på klippan noggrant, är det som tar emot ordet med glädje. När det har hört det, men det har ingen rot. Det tror bara till en tid, och i frestelsen stund kommer det på fall eller avfaller, ofta i engelska översättningar. Här så har vi en kategori av människor som tar emot ordet med glädje när de hört det. De har ett känslomässigt gensvar. Och vi får inte vara rädda för känslor. Och ofta så är känslor involverade när någon tar emot evangeliet. Att man känt en förkrosselse och djup syndanöd och upplever en djup glädje över den förlåtelse som Jesus erbjuder alla syndare som omvänder sig och tror evangeliet. Upplevelser i sig är inte fel. Men bara för att man har fått erfara övernaturliga upplevelser så är det ingen garant för att man har blivit genuint frälst. Många av dem som jag känner som har vandrat bort från Herren, de skulle under sin tid och de bekände sig som kristna kunnat vittna för er alla om massa övernaturliga saker som de fått uppleva. Men det är inte de övernaturliga upplevelserna som frälser oss. I förra predikan så citerade vi Matteus 7, vers 21-23, där Jesus säger: inte ska väl var och en som säger Herre, Herre till mig komma in i himmelriket, utan den som gör min himmelska faders vilja. Många ska säga till mig på den dagen: Herre, Herre, har vi inte profeterat med hjälp av ditt namn? Och med hjälp av ditt namn drivit ut onda andar? Och med hjälp av ditt namn gjort många kraftgärningar? Men då ska jag säga dem sanningen: jag har aldrig känt er. Gå bort ifrån mig, ni laglösa. Här ser vi människor som har profeterat. De har drivit ut onda andar och med hjälp av Jesu namn gjort många kraftgärningar, och Jesus ska säga dem sanningen: jag har aldrig känt er. Inte att han en gång kände dem och inte längre känner dem, utan att han aldrig har känt dem. Så i denna andra jordmån så har vi de som verkligen entusiastiskt har tagit emot ordet med glädje. Men de tror bara till en tid. Och i frestelsens stund så kommer de på fall. Ordet för frestelse på grekiska, det betyder också prövning. Så det kan syfta på att de antingen kommer på fall när de får möta frestelse eller prövning. Genom Nya testamentet så får vi många exempel på skillnaden mellan en äkta frälsande tro och en oäkta eller död tro. Till exempel så säger Jakobsbrevet att tron utan gärningar är död. Här så har vi en död tro. I Johannesevangeliet, som var skrivet för att läsarna skulle tro att Jesus är Kristus Messias, Guds son, och för att de genom tron ska ha liv i hans namn, så ges skillnaden mellan en äkta och oäkta tro. Ta till exempel Johannes 2:23. När Jesus var i Jerusalem under påsktiden, då många kom till tro på hans namn när de såg de tecken som han gjorde. Och sen så står det i Johannes 2:24-25. Men själv anförtrodde han sig inte åt dem, eftersom han kände alla. Han behövde inte höra någon vittna om människan, till av sig själv visste han vad som var i människan.
Och här så är det väldigt intressant. För ordet för anförtrodde, att Jesus inte anförtrodde sig till dem. Det är samma ord på grekiska som att de trodde på honom. De trodde på Jesus, men Jesus trodde inte på dem. Hur vet vi då om en tro är äkta? Jo, när vi som i den andra jordmånen får möta prövningar och frestelser. Det är då äktheten i tron uppenbaras. Aposteln Petrus förklarar detta i 1 Petrus 1, vers 67. Då säger han så här i 1 Petrus 1, vers 67. Gläd er därför om ni en kort tid måste utstå prövningar av olika slag. Äktheten i er tro är långt värdefullare än guld som är förgängligt. Fastän det håller provet i eld. Och den tron ska visa sig bli till lov, pris och ära när Jesus Kristus uppenbarar sig. Ordet som Petrus använder för prövningar, det är samma ord som används om prövningar eller frestelser här i den andra jordmånen. Det är när vi får gå igenom prövningar och frestelser som äktheten i vår tro blir bevisad. Precis som guld blir luttrat eller renat i eld, så blir vår tro renad när vi går igenom prövningar. I det svåra som vi får genomgå så renas vår tro, så att den kommer att bli till lov, pris och ära när Jesus Kristus uppenbarar sig, precis som Petrus här säger. Men en tro som inte är äkta, den består inte inom prövningen. Så här i den andra jordmånen så har vi dessa människor som inte har en frälsande tro, vilket blir bevisat när prövningen kommer och det avfaller och går bort. De hade aldrig någon rot och kom aldrig likt den fjärde jordmånen att bära frukt. Detta som är kännetecknet på dem som verkligen kommer till en frälsande tro, att de kommer att bära frukt. Av alla de fyra jordmånerna så är det bara den fjärde och sista som bär frukt. Som ju är själva syftet med varför man planterar ett sädeskorn i jorden, för att det ska växa upp och ge frukt. Med detta sagt så skulle jag säga att vi på vår kristna vandring kan stapla och falla. Och lik Johannes döparen som vi mötte för två predikningar sedan, så kan vi också tvivla. Vi kan gå igenom mycket svåra perioder. Men Gud kommer se till så att de som kommer till en genuin tro blir bevarade i tron, som är en gåva från honom. Det som vi sjunger i sången, He will hold me fast. Men här i liknelsen så handlar det om människor som haft en ytlig tro, som aldrig genuint har blivit frälsta och som aldrig kommer att bära någon frukt. Dessa människor som tror sig ha varit kristna, de är många gånger de som är naturligt sett svårast att nå. De vet tillräckligt mycket för att slå dövra till och inte lyssna vad evangeliet egentligen handlar om. Men för Gud är allting möjligt. Han kan bryta igenom det hårdaste av hårdaste hjärta, och han gör detta idag. Det har vi så många underbara vittnesbörd för, som vi bara får prisa Herren för. Vad kan vi då dra för någon lärdom av denna jordmån? Hör du som har öron att höra med. Hur är det med dig? Har Guds ord tagit rot i ditt hjärta? Eller har du bara ytligt gensvarat till evangeliets förkunnelse? Om någon skulle hota dig till livet med ett vapen och säga, förbanna Jesus eller dö. Skulle du då i förtröstan vara redo att få möta din underbara och älskade frälsare och Herre? Eller skulle du förneka honom? Är du förvissad att oavsett vad som skulle hända, att ingen kan rycka dig ur din frälsares hand? Det är när prövningen och frestelsen kommer som äktheten i vår tro blir bevisad. En kristen kan stapla, falla och halta på sin vandring med Herren. Men Herren är trofast att resa honom eller henne upp. I 1 Korinthierbrevet 10, vers 13 så står det: det var ett underbart löfte att ingen annan frestelse har drabbat er än vad människor får möta.
Gud är trofast. Han ska inte tillåta att ni frestas över er förmåga. Utan när frestelsen kommer ska han också bereda en utväg så att ni kan härda ut. Har du kommit till en sann tro som består genom prövningar och frestelser? Paulus säger i 2 Korinthierbrevet 13, vers 5. Pröva er själva om ni är i tron. Pröva er själva, eller vet ni inte med att Jesus Kristus är i er? Gör ni inte det, består ni inte provet. Om vi inte är i tron, om vi inte har fått er för att bli mottagare av den frälsande tron, så kommer vi inte att bestå när prövningen kommer. Hur är det med dig? Om du vet med dig att du inte kommer till en frälsande tro, så ropa till Jesus: rädda mig, annars går jag förlorad. Släpp taget om din synd och spring till honom. Kasta dig på honom som det gällde liv eller död. Hör den som har öron att höra med. I den tredje jordmånen så har vi den säd som föll bland tistlar. Det är det som hör ordet, men som mer och mer kvävs av bekymmer, rikedom och njutningslystnad, och aldrig bär mogen frukt. Här såg vi en grupp människor som verkligen har hört ordet, men när det kvävs av omsorg för denna värld. De ger inte akt på Guds ord, som blir kvävt och hamnar i skymundan av deras bekymmer, rikedomar och njutningar. De helt enkelt väljer att leva för den här världen istället för Guds rike. Om och om igen så kommer principen i Lukas evangeliet fram om att beräkna kostnaden och vara beredd att ta på sig sitt kors dagligen och följa Jesus. Vi kan inte ha både denna värld och Jesus. Den unge rike mannen i Lukas 18 som hade sina pengar till hans Gud, han fick välja om han vill ha Jesus eller hans rikedom. Gud eller mamman, alltså pengaguden. Allt för många människor lever och väljer verkligen att leva för detta livets njutningar istället för att följa Herren. Det är inte fel att njuta av livet och att njuta av Herren. Men vad är det vi lever för? Är det för att bara ha ett bra liv och njuta av denna värld? Eller lever vi för Herren? Är vi villiga att försaka denna värld och det den har att erbjuda? I allt för många människor så kvävs Guds ord så att det aldrig bär mogen frukt. Detta på grund av att de är så upptagna av denna värld. Ser du risken? Ser du faran? Vi måste ta ställning. Vill du ha Jesus eller vill du ha denna värld? Denna värld är ständigt på jakt efter vår uppmärksamhet. Att ta oss bort från ordet på grund av alla världens bestyr. Det finns så många distraktionsmoment som vill ta oss bort från Bibeln. TVn, internet, jobbet och allt det som vi bara måste göra. Inse faran. Löper du risken av att ordet håller på att kvävas i dig? Känner du att du håller på att bli allt mer uppslukad av denna värld? Ta ställning. Är det denna värld eller Jesus du vill leva för? Jesus sa i Lukas 9, 23-25. Om någon vill följa mig ska han förneka sig själv och varje dag ta sitt kors och följa mig. Ty den som vill bevara sitt liv ska mista det. Men den som mister sitt liv för min skull, han ska vinna det. Vad hjälper en människa om hon vinner hela världen men förlorar sitt liv eller själv går förlorad? Vad hjälper det om du vinner allt i denna värld men går förlorad? Hör du som har öron att höra med. Nu så har vi sett de tre första jordmånerna. För det första det som föll vid vägen, från vilket djävulen kom och tog bort ordet från deras hjärtan. För det andra
Det som föll på klippan, som tar emot ordet med glädje, men som bara tror en tid och i prövningen eller frestelsens tid avfaller. Och sen så har vi för det tredje, det är bland tistlarna hos vilka ordet kvävs av denna världs bekymmer, rikedomar och njutningar. Låt oss nu se på den fjärde och sista jordmånen i vers 15. Det som föll i god jord är det som har hört ordet och behåller ett uppriktigt och gott hjärta och bär frukt och är uthålliga. Här så har vi den goda frälsande jordmånen som är den enda av dessa fyra som bär frukt. Här så har vi de som genuint gensvarar till ordet och behåller ett uppriktigt och gott hjärta och bär frukt. Även dessa personer, de kommer att prövas och frestas genom många svårigheter. Med det som denna värld har att erbjuda, men de kommer vara uthålliga. I dessa människor så har ett genuint frälsande verk ägt rum, vilket leder till att de kommer att bära frukt. När vi berättar evangeliet om Guds rike för människor, så kommer vi likt Jesus att möta olika gensvar. Från en del kommer Satan att ta bort ordet ur deras hjärtan. Andra kommer att ta emot det för en tid. Men när prövningen kommer så kommer det bli uppenbart att de har steniga hjärtan som en klippa. Andra kommer att visa intresse och kanske verka ha blivit kristna. Men världsliga bekymmer, rikedomar och njutningar kommer att kväva ordet så att de aldrig blir frälsta och bär mogen frukt. Men sen så har vi den goda jordmånen, i vilket människor blivit genuint frälsta och bär frukt. Mina vänner, vi kan inte veta när vi möter en människa vilken jordmån de befinner sig i. Hur hårda de än må verka vara, så måste vi försöka fortsätta att så ordet. Vi kan inte veta vilka människor som kommer bära frukt. Vi är bara kallade att trofast förkunna ordet. Sen är det upp till Gud att ge skörden. Må vi troget så evangeliet bland våra familjer, släktingar, skolkamrater, jobbakompisar, grannar, på internet, på gator och torg och var helst det må vara. Och må vi förtrösta på att Gud kommer att ge frukt. När Jesus talar om de fyra jordmånerna så kan vi nog alla på ett eller annat sätt identifiera oss med vad det är han har att säga. Detta borde leda till att vi ställer oss frågan, hur gensvarar jag på Guds ord? Är mitt hjärta som en klippa eller har det tagit djup rot i Guds nåd? Hindrar lidanden, rikedomar och njutningar mig från att ta vara på Guds ord? Vad gör jag för att hjälpa människor att höra evangeliet så att de kan bli frälsta? Vad är mitt hjärtas verkliga tillstånd? Hör du som har öron att höra med? För att belysa det Jesus just har sagt så fortsätter han med att säga vers 16-18. Ingen tänder ett ljus och gömmer det under ett kärl eller ställer det under en bänk, utan man ställer det på en ljushållare så att det som kommer in ser ljuset. Ty inget är dolt som inte ska bli uppenbart. Och inget är gömt som inte ska bli känt och komma i dagen. Ge därför akt på vad ni hör. Ty den som har ska få. Men den som inte har från honom ska tas också det han tror sig ha. I vers 10 så citerade Jesus orden från Jesaja 6, vers 9. Att det ska se och ändå inte se och höra och ändå inte förstå. I liknelsen om jordmånerna så fokuserades på att höra, medan här är den efterföljande texten på att se Guds ord. I Matteus 5, vers 15-16 så använder Jesus en liknande bild för att tala hur lärjungarna ska vara som ljus så att människor ser deras goda gärningar och ärar Fadern. Men här i denna kontext så är ljuset Guds ord som lyser så att människorna ska se evangeliet. Det är uppenbara det som är dolt och gömt så att det får komma i dagen.
Detta såg vi i förra predikan med Simon farisén. Hur Jesus uppenbarade vad som fanns i hans hjärta. Och på samma sätt så gör han det med oss. Gör Guds ord detta, att det uppenbarar vår synd och att vårt enda hopp om räddning är Jesus. Efter att ha sagt detta så säger Jesus, ge därför akt på vad ni hör. Ge akt, som folkbibeln översätter detta med, det fångar verkligen vad Jesus här säger, samtidigt som vi missar en koppling här till temat om ljus. Ordagrant så står det, därför se hur ni hör. Och detta är en varning. Likt ett ljus som sett på en ljushållare ger ljus till alla som kommer in i huset, så ger evangeliets förkunnelse ljus och uppenbarar vad som finns i våra hjärtan. Vi måste ge akt på hur vi ser och hur vi gensvarar till det som förkunnas. Och sen så säger Jesus i vers 18, till den som har ska få, men den som inte har, från honom ska tas också det han tror sig ha. Här så hänvisar Jesus tillbaks till de fyra jordmånerna. Den som har ska få, som är den fjärde jordmånen som bär frukt. Men den som inte har, från honom ska också det han tror sig ha. Precis som i fallet med den andra jordmånen som avföll när prövningen kom, det ska tas det han tror sig ha. De trodde sig vara frälsta, men de kom att förlora till och med det de trodde sig ha, frälsningen. Låt oss inte ta lätt på det Jesus har sagt. Ge akt på. Se hur ni hör Guds ord. Så många människor har lurat sig själva att de skulle känna Gud, som till exempel många fariséerna, när de i själva verket var förlorade. Hör den som har öron att höra med. Idag, om ni hör hans röst i Guds ord, så förhärda inte era hjärtan. Vi får ett sista exempel på det Jesus har undervisat, när det är vers 19-21. Hans mor och bröder kommer till honom, men hur de inte kunde ta sig fram till Jesus på grund av folkmassans skull. När detta rapporterades för Jesus så sa han till folket, min mor och mina bröder är det som hör Guds ord och handlar efter det. Här så förringade inte Jesus sin jordiska familj. Men han lär oss en viktig princip, att det som verkligen tar emot Guds ord och handlar efter det, alltså de som är i den fjärde jordmånen, de är del av hans andliga familj. Detta är någonting som kvinnorna i början på kapitlet exemplifierar. De hörde Guds ord och handlade därefter, genom att följa och stötta Jesu mission. De som inte hör Guds ord och inte handlar därefter, de är inte del i Guds familj. Men de som hör Guds ord och handlar därefter, de är verkligen del i hans familj. Detta betyder inte, mina vänner, att det är våra gärningar som frälser oss. Men det är våra gärningar, alltså frukten, som indikerar på att vi har blivit frälsta och blivit del av hans familj. Vi blir inte frälsta genom gärningar, men tron utan gärningar är död. Det är som i Efesierbrevet 2, vers 8-10 säger, ty av nåden är ni frälsta genom tro, inte av er själva. Guds gåva är det inte på grund av gärningar, för att ingen ska berömma sig. Ty hans verk är vi, skapade i Kristus Jesus till goda gärningar, som Gud har förberett så att vi ska vandra i den. Vad ska vi då säga om våra nära och kära, familjemedlemmar, vänner och bekanta, som efter att ha hört Guds ord i sina liv uppvisat vad vi kan se de tre första jordmånerna? Vad ska vi säga om dem som en gång tog emot ordet med glädje, men som verkar ha avfallit? Eller det hos vilka ordet har blivit kvävt av att man blivit upptagen av denna värld. För det första så måste vi vara väldigt försiktiga, mina vänner, med att dra för snabba slutsatser. Vi vet inte vad som försiggår i en människas hjärta.
Jag känner själv flera personer som det verkade som befann sig i jordmån 2 eller 3. Och som efterhand har kunnat vittna om att hur de har gått snett och i den här processen hur Gud har kommit med sin tuktan och fört dem tillbaks på den rätta vägen. Hur Gud verkligen har dratt dem bort från fördärvets väg. Och själva tuktan enligt Hebreerbrevet 12, det är ett tecken på att man är ett Guds barn. Så låt oss vara försiktiga med att dra för snabba slutsatser. Men om vi ser någon som kallar sig broder eller syster som börjar vandra snett, så låt oss i all kärlek gå till dem och försöka hjälpa dem tillbaks till sanningen. Precis som Jakob 5, vers 19-20 säger: mina bröder, om någon bland er kommer bort från sanningen och någon för honom tillbaka, så ska denne veta att den som återför en syndare från hans villoväg frälser hans själ från döden och överskyller många synder. Men vad ska vi då säga om de som verkar befinna sig i jordmån 2 eller 3? Som har avfallit från det de en gång sa sig tro på eller blivit helt upptagna av denna värld. Är det helt kört för dem? Nej. Om de inte totalt har förhärdat sina hjärtan, så är det inte kört för dem. I slutändan, vad som avgör vilken jordmån man är i, är hur man gensvarar till evangeliet innan man dör. Man hoppar inte mellan olika jordmåner. Liknelsen här, den talar om helheten av en människas liv. Om de en gång kommer att bära frälsningens frukt, så blir de i slutändan bevisade att vara i den fjärde jordmånen. Detta oavsett hur lång tid det tar innan de blir frälsta. Det finns många underbara exempel på människor som kom till en genuin tro under sina sista levnadsår. Och i slutändan blev bevisade att de var i den fjärde jordmånen. Även om de många år såg ut som de kanske var i någon av de tre första jordmånerna. Låt oss inte ge upp när det gäller människor, utan uthålligt förkunna evangeliet för dem. Och låt oss alla ställa oss frågan: hur har jag gensvarat till Guds ord? Hör du som har öron att höra med. Ge akt på du hör Guds ord. Låt oss be tillsammans. Helige Fader, vi tackar dig för ditt ord som hjälper oss att förstå de olika gensvaren som vi får möta till ditt ord. Herre, det med smärta, det med sorg vi lyfter upp inför dig. Våra vänner, våra bekanta som en gång bekände sig som om de tillhörde dig, men som verkar som om de befinner sig i jordmån 2 eller 3. Herre, vi lyfter upp dem inför dig. Vi ber verkligen att du skulle öppna deras hjärtan för sanningen i evangeliet. Att du skulle dra dem till dig själv. Och om det är någon som har på sin kristna vandring vandrat snett, Herre, som vi känner, du vet precis var och en som sitter här inne och de personer som de tänker på i sina böner, Herre. Om det är någon som befinner sig i denna situation, Herre, var barmhärtig, dra dem till den rätta vägen. Hjälp oss att nå ut, att räcka ut en hand till dem som kan tänkas sjunka ner i sin synd, Herre. Vi tänker på vårt land, vi tänker på så många människor som det känns som de befinner sig i den första jordmånen, där Satan har fått stjäla ordet i deras hjärtan. Herre, vi ber att detta inte skulle vara slutgiltigt, utan jag ber att du skulle ta bort täckelset från mångas ögon. Att du skulle öppna deras hjärtan för evangelium. Herre, låt oss få vara med att inbringa en skörd, Herre. Sänd människor i vår väg som du drar till dig själv. Och använd oss som dina redskap. Herre, jag ber för var och en i detta rum.
att ingen av oss i slutändan skulle bli bevisad vara i den första, andra eller tredje jordmånen, utan att vi alla skulle få vara i den fjärde jordmånen. Herre, hjälp oss att ta vara på det ditt ord säger. Hjälp oss att inte bara låta denna världsröster få tysta ner och stjäla vår tid med dig. Utan hjälp oss att ta tid, att prioritera, att vara med dig i ensamhet, att söka dig i ordet och bönen. Herre, jag ber att vi alla skulle få bära riklig frukt. En frukt som bara du får äran av. Det är bara du som kan ge frukten. Herre, jag ber att vi skulle få vara trofasta. Gör oss trogna vittnen till dig. Och låt oss få se en djup frukt, både i helgelse men också i människor som kommer till tro på dig. Vi ber i Jesu namn.